Okej, idag ska vi gå igenom verktyget Hive. Vad ni gör är att gå till gul och under verktyg så kan ni gå ner en bit här och här finns det en länk till Hive. Då kommer ni till en sida här och så hittar ni på ett projektnamn, till exempel testar 8. Och sedan klickar man på New Project och sedan klickar man på Create Project och så skapar Hive ett nytt projekt. Och det man ska tänka på här är att de här projekten de förstörs efter en vecka, så att allt man gör måste man sedan spara ner på lite olika sätt till sin dator för att kunna arbeta med dem senare. Men det som Hive gör är att man upptäcker länkar mellan hemsidor och hur hemsidor hänvisar till varandra, vilket kan vara en ganska användbart verktyg. Först så går man på import och här så anger man ett antal startpunkter för en sån här webcrawling. Vi kan ta till exempel umeo.se som är Umeå kommuns hemsida och sen så kan vi ta luleo.se som också är en Luleå kommuns hemsida. Så klickar man Define Web Entities och då sedan till att hitta de här URL:erna och sedan så tar man Create Web Entities och här ser man att den har skapat två webbentiteter, två startpunkter och sedan väljer man Crawl Web Entities och då sätter Hive igång att gå igenom de här sidornas källkod och letar efter länkar som de här sidorna hänvisar till. Man måste också trycka på Schedule Crawl här för att de ska komma igång. Och det här kan ta lite tid, ibland tar det väldigt mycket tid, så att om man har många hemsidor och hemsidorna har väldigt många länkar så kan det här ta lång tid. Nu har den satt igång att crawla luleo.se. Den har hittat 7-12 sidor och umeo.se har den börjat hitta 24 sidor här. Och den här processen kan pågå i bakgrunden. Det är helt okej. Okay. Den går igenom sidan länk för länk och testar också så att huruvida de här länkarna fungerar eller inte. Medan det här crawlar i bakgrunden så kan man börja klicka på den här network och det är, nu blir den färdig här med umeo.se, är ett sätt att visualisera hur hemsidorna länkar både till varandra och till andra hemsidor. Och när man går in här så ser man att här har vi de två sidorna, umeo.se och luleo.se. Men det som vi vill se här är alla länkar. Så då väljer man full. Och så kan man klicka ur den här att den ska dölja isolerade entities. Och så tar man apply changes. Och då helt plötsligt händer det lite saker här. Man kan ta bort den här. Och då ser man här att här borta så har vi luleo.se och här borta har vi umeo.se och man kan zooma in och ut här genom att använda de här knapparna. Men det som är intressant här mellan de här två, luleo.se och umeo.se, det är att de här har några hemsidor gemensamt. Till exempel länkar de bara till google.com, de länkar båda till linkedin.com, de länkar båda till Facebook. Och de länkar båda till Twitter. Och de länkar båda till skatteverket.se. Så vi har ett antal sociala medier och så har vi Skatteverket som de båda då. Men sedan kan man bara gå in och titta på Umeå här. Och Umeå länkar till Fashion Week by Burns, vad det nu kan vara. Den länkar till väven.se och den länkar till datainspektionen.se. Så här kan man se relationen mellan de här två kommunernas hemsida. Och om man vill så kan man då gå tillbaka till import och lägga till ytterligare en hemsida här som man kanske vill visualisera. Vi kan ta till exempel min hemkommun Nässjö, nasjo.se. Det här blir en liten kommunundersökning. Och så tar man Create Web Entity. Man gör precis på samma sätt här att man sätter igång och så sätter man igång att den ska börja crawla och schedule crawl direkt. Och det som händer här då är att nu ser man att Luleå och Umeå.se de är redan färdiga och nu startar den en crawl av Nässjös hemsida. 2, 9 och den börjar gå igenom här. Och medan det här händer så kan man gå tillbaka igen till network igen. Och då börjar de från början här så att
Vi väljer ett full network och vi väljer att inte dölja isolerade entiteter. Och då helt plötsligt så får vi här Luleå och vi får Umeå och här börjar Nässjö komma. Och de här som är här borta är såna här olänkade, de här är isolerade, så de kan man då också dölja genom att klicka här och apply changes, så får man ett lite renare nätverk. Och då kan man zooma in och titta här att okej, finns det någonting som de alla tre kommunerna har gemensamt? Ja, LinkedIn. Och ja, de har också gemensamt den här hemsidan, Facebook. Och här kan man se Nässjö kommuns hemsidor, tromanpublik.se till exempel och nav.se. Och så här kan man då fortsätta fram och tillbaka. Här har vi Google Plus. Så att Nässjö kommun och Umeå använder sig av Google Plus, men det gör då inte Luleå här borta. Så man kan fortsätta och lägga på kommun efter kommun efter kommun. Eller vad det nu kan vara. Vilka hemsidor som helst egentligen. Och vissa tar längre tid och vissa går snabbare. De här var ganska små hemsidor, så att det gick ganska fort. Vad man ska göra sen är att man klickar här på Download GEXF. Det här är ett sätt att spara ner det här nätverket som man sedan kan arbeta vidare i andra program. Och det som vi kommer gå igenom längre fram på kursen är ett program som heter Gephi. Så då kan man bara ta och save file på den här. Det finns också andra alternativ här för att exportera. Filerna är lite olika filformat om man vill ta över dem till Excel eller någonting sånt här. Och sen när man är färdig så kan man antingen bara låta det här vara så försvinner det efter en vecka, eller så kan man gå till settings och sen så kan man ta destroy corpus, så tar man bort allt man har gjort från Hives-verktyget. Och sedan är det bara att stänga och logga ut.